Haunt, The Haunt, Double Trouble. Oj! Tjena och välkomna till en ny The Binding of Isaac-video. Idag spelar vi som karaktären Lazarus. Eller Lazarus tror jag är rätt uttalat. Oh, hej. Och han är... Eller han har i princip samma specs, kan vi kalla det specs, som Isaac. Eller egenskaper kanske låter bättre. Han har i princip samma egenskaper som Isaac, förutom att han spanar med ett pill och ett extra... Det är så gånger ett där uppe. Så han, om han dör så kan han respawna, vilket är helt sjukt. Det hjälper mig i alla fall, borde göra. Vad är det här? Goat hoof, speed up. Nice, okej. Okay. Item room. Så, sen är det... Magic all stars up. Yay, jag fick ett till HP. Nice. Okej, okay, så... Vänta, vart jag större också? Tror jag vart större. Då är det lättare att bli träffad, eller? Ah, ja. Just det, sen... Det finns några saker till som... Lazarus har... Oj, hej, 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 hej. Okej, okay. Han spanar också med lite mindre range och luck. Men annars i princip samma sak som Isaac. Okej, okay. Dödar all poop. Hej, så. Okej, okay, så förra gången gick inte så bra. Vi tog upp lite fel grejer, kan man säga. Okej, okay, rent bossrummet. Okej, okay, har vi någon nyckel? Nej. Nej, tänker inte gå in i Curse Room den här gången. Nej. Vi har inga bomber. Nej, vi kan inte göra någonting direkt om vi inte vill gå in i Curse Room, som inte jag vill. Så vi går på bossen direkt nu, antar jag. Okej. Okay. Larry Jr. Nice, det är ganska lätt boss att börja med, tycker jag. Okej. Okay. Så, oh. Jag gillar inte att han lägger bajs här dock. Ah! Kom igen. Skit. Ah, ja, vi får väl ett hjärta förhoppningsvis när han dör. Okej, okay, det känns som att vi skjuter ganska sakta, men jag menar. Det... Så är det väl i början. Okej. Okay. Oh. Hej, hej. Ja, oh, men kom igen. Nej, det där var onödigt. Okej. Okay. Vi måste hålla oss på avstånd. Så. Okej, okay, men yes, det är lugnt. Vad här? Är det... Lipstick. Ja, ah, lipstick, okej. Okay. Vad gör den då förresten? Jag kanske ska kolla upp det. Okej, okay, det här är läppstiftet, eller mammas läppstift om vi ska översätta det helt på svenska. Den gör så att man får 5,25 plus i range, vilket är awesome. Och sen så 0,5 plus 0,5 i shoot height. Jag vet inte vad det gör riktigt. Men ja, okej. Okay. Så nästa nivå. Redan, det gick ju väldigt snabbt. Okej, okay, vi går hit. Stort rum. Uh-oh, jag gillar inte de där som kan hoppa runt. De är farliga. Okej. Okay. De är skitsvåra att träffa. Det här måste vara en av de värsta, tycker jag. Fienderna. Finns många värre, men alltså i början. De här är inte så kul att handskas med. Och när man är i ett litet rum med väldigt många sådana här, då är det inte kul alltså. Men ja. Nej! Kom igen. Jag måste träna på att dodgea mer. Okej, okay, bra, ett hjärta där. Men jag vill hitta ett halvt hjärta. Och här har vi en, ja, de här är kul. Den sån här casino maskin. Vi kör. Nej, kom igen. En till, en gång till. Yes, okej. Okay. Vi tjänar ingenting på det där knappt, men... Okej, okay. Nej, jag ska... Vad är det här? Va? Han tog mina pengar. Det var inte schysst. Okej. Okay. Ah, ja. Vi har ingen nyckel än. Men hej, vad drygt. Det här spelet är verkligen troll. Okej. Okay. Så vi får gå bort hitåt då. Här. Här känns bra.
Okej, här är ett sacrifice room. Men jag förstår mig inte meningen med det här. Det ligger en sån här, någon sån här spikar i mitten. Fast finns ingenting bredvid dem. Kom igen. Åh, oh, shit, det där var dumt. Holy shit. Nej. Okej, vi klarar här, vi klarar det, vi klarar det. Oh. Yes. Okej. Okay. Oh shit, det där var nära. Okej. Okay. So far so good. Okej, okay, jag vill inte ta upp det där. Hur kommer jag förbi det där utan att ta upp det? För att jag vill inte slösa ett halvt. Så. Okej, okay, i och för sig kanske inte kommer spana några fler. Jag vet inte, vi har tagit allting nu va? Och det fanns ingenting på andra sidan, så... jag antar att vi kan ta det här ändå. Vi slösar ett halvt hjärta. Vi har ju ett till där. Och det kommer vi kommer antagligen få fler hjärtan från bossen sen. Så det löser sig. Okej. Okay. Ja, vi kör. Dingle. Ah, nej. Jag gillar inte honom. Det gäller bara att dodgea mycket typ. I och för sig. Och nu, skjut. Ja, och så spanar han sina små minions. Ja. Okej, okay, nu är det bara springa ifrån. Okej. Okay. Och sen så, han blir så här anfodd. Då ska man skjuta. Okej. Okay. Nej! Nej! Skit. Oh. Nej, det är inte schysst, inte schysst. Okej, okay. Skjut. Okej, okay, han är... Yes, han är död. Okej. Okay. Okej, okay, det är lugnt. Vad är det här? Magic Scab. HP och Luck Up. Nice. Oh, kolla. 5 röda hjärtan. Det är inte så ofta. Okej. Okay. Oh, wow. Han har tappat en del av sitt ansikte. Okej. Okay. Ja. Så vi fick ingenting mer än hjärtan, eller? Nej. Okej. Okay. Trevligt. Finns ingenting mer att ta här? Nej, då fortsätter vi. Okej. Okay. Nivå 3. Redan. Så det här är Caves 1. Eller hur? Ja. Och hur länge har vi spelat? 6 minuter. Det där är personligt rekord. Oj. Vad heter han? En... Vänta, oj. Så. Den här snubben är inte så farlig. En i alla fall. Ja, sitt i hörn. Aha, just det är den här killen. Det gäller bara att dodgea typ. Oh shit. Okej. Okay. Träffa och dodgea, det är det som är grejen. Och sen så, de här splittar också. Himla hydra. Okej. Okay. Det går bra. Så än så länge måste det här vara en av de bästa runsen jag har haft. Än så länge när det kommer till att klara sig. Sen har vi inte... Ej. Sen har vi för sig inte fått så mycket saker än. Trollbomb. Okej. Okay. 2 of clubs. Item multiplier. Och vi tar det här pillet. Eller pillet, just det. Det glömde jag bort att ta. Vi tar det. Det här fick vi i början då. Precis när vi startade. Bombs are key. Okej. Okay. Jag tror att det där gjorde så att de bomberna man hade blir till keys. Fast jag hade ändå inga bomber så. Och den här multiplier någonting av. Jag tror det är... Är det där bomber tror jag den duplicerar? Jag vet inte, det finns 3 olika såna här kort. En för pengar, en för... oj, hjälp. En för pengar, en för bomber och en för nycklar. Oh, okej. Okay. Det är lugnt. Vi går upp hit. Jag borde kolla vad den där trinketen vi har gjorde. Nej, vänta. Den gjorde väl så att vi sprang snabbare, tror jag. Ja, det var det nog. Okej. Okay. Så jag tror vi... kan multiplicera våra bomber nu. Men vi väntar och använder den ett tag. Tycker jag. Nej, de här gillar inte. De här är inte bra. Okej. Okay. Det är lugnt. Okej. När det kommer till de här, då måste man tänka på
att dodge alltså. Hej! Kom igen! Okej. Okay. Ah! Okej. Shit, den exploderade. Skojar med mig. Det skadar as mycket. Okej, okej. Fortfarande, vi har mer än 3 HP, så ganska bra ändå. Vi tar det här hjärtat här. Okej. Så, vi har ingen nycklar än. Okej, det är ett stort rum till. Förhoppningsvis leder det till flera, för det känns som att det små banor än så länge alltså. Okej. Oh, hej, hej, hej. Den här är inte nice. Som sagt, det brukar vara så i alla fall. Jag tror det är så att alla röda enemies, de flesta i alla fall, skjuter bara massa skott typ. Okej. Det hamnar pengar i mitten. Inget annat. Okej. Okay. Då går vi hit. De här exploderar. Vi kan försöka få ihop dem hit. Och hjälp. Jag vet inte om de exploderar om man träffar dem. Alltså typ nuddar dem. Okej, okay, det där gjorde vi bra. Det gjorde vi riktigt bra. Okej. Okay. En låda. Yes. Kolla, det kan inte komma in i den än. Det förtjänar, vad heter det? Det lönar sig att att ta sönder eller släcka eld. Här är bossrummet. Vi behöver en nyckel. Okej. Okay. Nyckel. Här har vi nyckel, eller hur? Åh, hej. Hej. Nej! Shit, vad snabbt den skjuter. Ingen nyckel. Nej. Vi hade ett hjärta. Ett hjärta här borta, va? Ja. Tar vi det. Vi har ja! Super secret rooms. Super secret rooms. Okej. Okay. Det kan vara ett... Om vi går och kollar hur det ser ut här. Här kan det inte vara under oss just nu. Det skulle kunna ha varit ett rum under oss nu, men det kan det inte vara. Okej. Okay. Då kan det vara ett här. Nej, det kan det inte heller. Då har vi en chans till, och det är här uppe. Så här är möjligt. Här ser det också, ja, här är möjligt. Och här, så att lägger våran bomb här. Nej. Ska vi se. Här kan det vara möjligt. Och här. Vi försöker här, för då kanske vi kan, då kan vi ta oss in till nyckelrummet, eller shoppen där, som är längst till höger. Vi kan ta oss in där från ett super secret room, eller secret room, utan att behöva betala någonting. Yes! Åh, nice. Och då kan vi göra så här. Betalar vi en bomb istället för en nyckel. Åh, kolla! Ett pill. Vi tar det. Explosive... Åh! Åh! Explosive diarrhea. Heter det där? Lol, jag spanar en massa bomber. Okej. Okay. Hej. Nej, jag kan inte... En ladder hade varit nice. Men jag tror jag ska ge mina pengar till honom hit. Och antagligen kan man typ lägga en bomb här. Och då får man pengar. Det är som att man rånar banken här. Eller donation-lådan. Antagligen kan man göra det. Så vi kan få tillbaka typ de där pengarna sen om vi vill. Så att, och sen så donerar man mer pengar till shoppen, så kommer det bättre saker i shoppen. Så att det är bara bra, antar jag. Okej. Vi ser. Just det, hit ska vi. Så vi har ingen nyckel än. Det var synd. Jag vill gärna in här. Det kan inte vara något super secret room här. Nej, det kan inte vara. Okej. Okay. Peep. Okej. Okay. Jag tror... Jag vet inte om jag mött den här bossen förut. Och jag vet inte om hans... okej, det där är farligt. Det där är giftigt. Sen vet jag inte om det där som han har lagt efter sig nu. Om man bortser från det som blinkar, så vet jag inte om...
Det andra skadar. Ah. Oh shit. Nej. Ah, okej. Okay. Vi ser, vi går in i det. Nej, det skadar inte. Bra. Då vet vi det. Okej, okay, nu måste vi skada honom. Kom igen. Åh, oh, nära. Åh, oh, nej. Aha, hans... Han, ena hans öga. Usch. Okej. Okay. Jag kan inte skada det. Åh, oh, hjälp, vad nära. Där kom... Nu kan jag inte se. Hej, vi kan inte se nu. Jag kan inte skjuta dem heller. Ah, nej! Okej, okay. Vi gömmer oss bakom scenarna. Bra. Kom igen nu. Kom igen. Nej! Hej! Sluta, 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 sluta! Jag tappar as mycket HP. Nu, kom igen. Let's do some damage. Åh, det där var dumt. Det var dumt, det var dumt. Shit, vad mycket HP jag har tappat. Åh, nej. Nej. Det här går inte bra. Oh my god, nej. Nej. Åh. Okej, vad är det här? Spruta. Damage and range up. Det där gick inte bra. Ja, jag kunde använt någon bomb. Det tänkte jag inte på. Shame on you, Babtox. Okej. Okay. Vi har halva HP:et. Eftersom att vi tänker positivt. Eftersom att vi har så många hjärtan så... är det bättre än vad det annars kunde varit. Okej. Okay. Nu ska vi försöka heala upp då. De här kommer... När som helst kommer de att attackera sådär, ja. Åh, det gick ju asbra. Okej, okej. Åh, de här är inte trevliga heller. Jag visste det, där kom det. Åh, oh, hjälp. Åh, oh. Okej, okay. Nu. Så, så en kvar. Okej, okay. Yes. 2 HP. Åh, oh, en boss. Miniboss. Larry Junior. Dålig han är. Vad var det där? Okej. Okay. De här kommer skicka oss mycket skott. Åh, oh, vi klarar. Okej, okay, det var inte så farligt. Åh, oh, vad nära. Så. Yes, yes. Vi har massa bomber nu. Men vi sparar det kortet till senare. Åh. Oh. Det här blir inte lätt. Nej, det är såna himla spikar i vägen också. Hur ska vi klara det här? Kan vi göra så här? Det där får inte hända då. Shit. Kan vi spränga upp dem? Let's go. Okej. Okay. Han dog inte av det där. Eller vadå? Nu börjar de skjuta helt galet ju. Hej! Okej. Okay. Yes. Nu kan vi ta den där killen här uppe. Okej, okay, det var inte en så bra run. Efter. Nu. Efter nu. After all. Vad säger jag? Okej, vi spränger den här killen också. Det funkar väl. Ska jag vänta på honom nu? Ja. Alltså? Okej. Okay. Jo, men vi skadar ganska mycket. Okej, okay, yes. Oh shit. Inte kul. Inte schysst. Den här spindeln är inte trevlig. Okej, okay, yes, yes. Finns inga med hjärtan som vi inte tagit? Nej. Okej, okay, nu snackar vi.
Okej, det gick ganska bra. Den där stora måste dö. Yes. Okej. Vi måste få upp vårt HP innan vi möter någon boss. Så... Nej, den här är inte bra. Okej. Yes, en nyckel. Okej. Okej. Det går bra. Kan vi träffa någon sådär? Nice. Kan jag ta honom bara från sidan? Lång. Oh yes, ett black heart. Yes. Okej, item room. Vad här? Triple shot. Oh nice. Fast vi skjuter inte lika ofta. Ja. Nu har vi tre ögon också. Det tänkte jag inte på. Fett coolt. Himlad spindel. Okej. Det finns ett rum till. Vi ska inte... Vi får inte använda vårt svarta hjärta nu. Det kommer kännas fel. Oh, wow, det där var bra faktiskt. Den här grejen var ganska bra faktiskt. Tre skott samtidigt. Kom igen. Ja. Dö! Okej, bra. Man tar ut såna här små grejer jättelätt. Nice. Jag gillar den här triple shot-saken ändå. Även om man inte har så snabb dexterity. Där kommer... Nej. De där är inte schyssta heller. Dö. Oh, wow. Just det, det var en Tintin. Okej. Spräng Tintin. Kom igen. Oh, nice. Yes, massa hjärtan. Det behöver jag. Okej. Om vi spräng... Kan man få någonting av de här TNT-lådorna? Nej. Okej, ett rum till. Okej. Nej. Tyvärr. Okej, nu letar vi secret rooms. Jag tror inte det kan vara något här. För det var så här. Nej, här kan det inte vara någonting. Okej, då kollar vi. Kan det vara någonting här, tror jag? Nej. Inte här heller. Okej. Här kanske. Här, där finns möjlighet. Där finns en möjlighet. Sen vet jag inte. Det är en shop där. Jag vet inte. Let's go. Yes. Pengar. Och nu kan vi spränga oss in i shoppen. Och så kanske vi kan köpa typ ett soul heart eller någonting. Så vi spränger här. Då kommer vi in i shoppen. Nej, det var... Va? Var inte det en shop? Nej, okej. Man kan betala en nyckel för att komma in hit med. Tror jag. Fast jo. Det här är typ en shop för... Det ser ut som en shop och det ligger massa pengar. Det låter ju... Det låter ganska logiskt. Jag vet inte. Ja, nu är inte den här triple heart. Oj, hjälp. Det låter som Mario när man tar upp grejer. Okej. Nice. Nu går vi på bossen. Now is the time. Nu känner jag här att det kommer gå bra. Hoppas det är någon så här ganska stor boss, bred boss. Så vi kan använda våran triple shot grej. Fanns det någonting här? Nej, just det var det rummet. Okej. Okej. Nu hoppas vi på mega fatty. Gurdy, ja. Visst. Nice. Men de här måste dö. Okej, bra. Just det är huvudet som visar vart han skjuter. Åh, hjälp. Då ska vi inte stå på vid huvudet heller. Oh, yes. Okej, vi håller in... Skottknappen, jag måste träffa varje gång typ, annars går det inget bra. Okej, ja, jag har en taktik. Åh, nej. Okej, han är död. Wow.
Ett Eternal Heart. Nice. Vad är det här då? Ultimate Grand Supreme. Wow, aha. Det är så här. Vad hette den? Boy någonting. Kelal. Men så här, prins snubbe. Okej, okay, kanske. Fanns ingenting mer vi kunde ta, va? Jag tror inte det. Vi fortsätter. Vi har mycket pengar, 30 pennies. 0,3 dollar. Typ, fast allting är så billigt på det här spelet så att en dollar skulle vara extremt mycket. Okej. Okay. Ah, nice. En till heart container. Haha, okej, okay, depths. Depths, vi är på 23 minuter bara. Oj, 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 de här är inte bra. Ja, då spanar man en fluga, såklart, just det. Eller inte all... Nu måste vi ut härifrån. Oj, oj, oj. Det känns som zombies typ det här. Okej, om vi skulle kunna få någonting som kan boosta våran dexterity, eller fire rate tror jag de kallar det här spelet, så hade det varit fett nice. För det går så segt att skjuta de här. Men tänk om de skulle skjuta, tänk om de här tre skotten skulle skjuta lika snabbt som vanligt. Okej. Boom. Så. Yes, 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 yes. Okej. Ingenting mer. Tror inte det. Vi går in hit. Åh nej, de här. De här måste man. Okej, okay, spräng dem där. Vi kan använda de där flugorna. Typ. Okej, okay, han dog. Bra. Okej, okay. Går vi tillbaka hit. Sen neråt. Nej. Du skojar. De här är så svåra att skjuta. Särskilt när jag är så låg dexterity. Ah! Okej. Okay. Det här fixar vi. Måste komma bakom honom på en sätt helt innan. De är jättemycket HP. Eller är det bara svårt att träffa dem? Och så känns det som det. Nej, de hade inte så mycket HP. Okej. Okay. Här är vi vart. Nu går vi hit. Oj, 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 oj. Oj, vad är det här? De där såg inte bra ut. Oh shit. De tar, jag tror inte de är. Okej. Och då spanar de en sån där. Åh! Oh! Döda. Okej, den sprängde en sten. Okej då. En sån där som blir kvar. Ja, kom hit. Ja, dö. Ja, nice. En nyckel, för en gångs skull. Okej. Oh. Så. Där är ett curse room. Nej, tack. Han vill inte. Träffar jag inte för? Så. Okej. Kom igen. Så. Nu. Ah! Okej, nice. Kom igen. Okej, så. Pengar. Så här mycket pengar kan jag inte någonsin haft alltså. De här är inte bra. De här är inte bra. Och... Åh, oh, nej! Så ja. En till nyckel. Okej. Item room. Eller... Ja, jo, heter det så. Treasure room. Speed and range up. Nice. Okej. Lite snabbare. Eller nej, range var det. Just det. Okej. Oh shit, vad snabba vi är dock. Hopp! Okej. Okay. Åh, hjälp, jag måste titta på den där mitten. Okej. Okay. Bra. En till nyckel. Kan vi gå hit? De här är inte heller så jättesnälla. Ah.
okej, kom igen. Så. Ah, jag kommer inte in där. Och hjälp, en större dingel. Kom igen. Va? Då blir den en mindre dingel. Oh. Jaha. Bra. Yes. Hej. Okej, ett kort. Och här har vi en sån där grej. Fast, nej, den vill jag inte ha. Vänta, vad är det för kort förresten? Two of spades. Spades är inte... Jag vet inte vilken som är vilken. Jag borde kolla upp det så jag kan det. Okej, så two of spades som jag har just nu. Den gör så att man dubblar sina nycklar. Okej. Och den här... Two of clubs gör som jag trodde att man dubblar sina bomber. Och om man inte skulle ha någonting av de här grejerna som de dubblar så får man två. Så, clubs. Det var bomber. Jag tror vi gör så här. Vi låter kortet vara här. Just nej. Vi låter kortet vara där. Så använder vi det i slutet. Eller om vi, innan vi tänker använda typ en bomb eller något sånt. Eller en nyckel. Något sånt, vi får se. Så vi går in hit. Ja, kolla. Oh. Okej, är det här sådana bomber man kan förstöra eller spränga? Eller jaha, okej. Vi går in dit uppifrån här. Då får vi mer bomber. Tur att vi inte använde den där multipliern innan vi tog upp de här liksom. Nu är vi 7 bomber. Kan vi på något sätt spränga oss fram dit bort? Med en bomb. Med 2 bomber. Nej. 2 tror jag. Och då får man tillbaka 2. Då är det ingen idé. Okej. Var har vi kvar? Ett rum här nere. Okej. Okej. De här är som farliga Larry Junior. Och så spanar de såna där. Mini. Den springer så snabbt också. Okej. Jag har ganska lite HP. Faktiskt. En nyckel. Bra. Ska vi gå in i shoppen? Kan vi spränga oss in dit annars? Där kan man... Här kan man. Fast... Vi kollar det här rummet först. Det gör vi. De där kommer gå på... Okej. Det är lugnt. Yes. En till nyckel. 4 nycklar. De där... Jag visste inte vad för attack de där hade alltså. Så då vet vi. Om man försöker kroppen så blir de såna där. Trevligt. Dö. Okej. Yes. Ännu ett rum. Och vi har 2 hjärtan. Oh shit. Okej, här är bossrummet. Bra. Den är dubbel. Så länge inte den farligare boss tror jag det är positivt. För jag menar, mer plats. Ja, vi hoppas det. Okej. Ska vi köpa oss in där? Nej. Vi gör så här, vi tar de här korten. Så nu fick vi 16 bomber och holy shit, det är mycket. Och de här. Så, nu har vi 8 keys. Vi går in, vi tar och betalar en key för det. Eller, nej. Först har vi kollar vart vi skulle kunna få super secret rooms. Så, här kan det vara ett... Här kan det vara ett på båda sidorna. Curse roomet vet jag inte. Här kan det vara ett. Okej, vi börjar med ett här då. Eller vänta, jag kollade inte det andra rummet där uppe. Just det. Nej, vad synd. Fast det här var också... Nej, det där var... det där var dumt. Det där var onödigt. Det är en sten här i vägen. Så vi kan... Okej. Ja, vi har mycket bomber. Kunde det vara ett...
Där uppe det kunde du vara. Var finns det mer? Här finns det möjligheter. Så vänta, där kan det vara. Där kan det vara. Här kan det vara. Här kan det inte vara. Okej, då vet du, där är det inte. Här kan det vara. Här kan det vara, okej. Då kör vi här, för att om det kommer ett rum här. Yes, då kan vi spränga oss in hit istället. För att betala en nyckel som vi också fick. Okej, vi spränger in. Nice. Vi kan köpa en bomb, men vi har så mycket bomber så nej, vi lägger in lite pengar. Oj, vad hände? Okej, jag kan inte lägga in mer pengar just nu, tror jag. Okej. Bra, då går vi på bossen. Fast jag har fett lite HP och jag är lite rädd för det faktiskt. För det är säkert en ganska svår boss. Nu har vi kommit en bit. Haunt, the haunt. Double trouble. Oj! Ja, det var inte bra att det var två rum. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Nej, nej, nej. Jag vill inte dö. Jag vill inte dö. Vad gör de? Okej, okej, okej. Vi måste göra någonting åt det här nu. Vi kan skjuta från sidan. Just det, vi respawnar. Just det. Vi har ett hjärta bara. Vi spränger upp det här. Nej, vad gör jag? Yes. Jag kan inte ta upp det heller, just det. Där är ett till hjärta. Okej, okej. Så vi kan spränga upp dem om vi dör. Och nu är vi asbra typ. Ja, kanske inte. Spränger upp den här. Okej. Okay. Åh, kom igen! Kom igen! Skit! Okej, okay, det kanske inte var världens bästa run ändå. Okej. Okay. Jag kommer spela in en till video efter det här. Jag ska klara det. Och jag behöver ändå ha många såna här videor inspelade. Så ja! Det blir allt för den här videon. Vi ses nästa gång och då förhoppningsvis går det bättre. Ja, tack så mycket för att ni tittade, så ses vi i nästa video. Ha det bra, hej då!